Vem ska vi åka hem till då, Hanni? Alltså det går ju inga TV nu. Ska vi inte åka hem till någon från Mello? Men Mello är ju sexigt inte det. Lala. Jag vet, Marcus och Martinus. Nej. Hanna, de är barn. De är inte barn. Jo. De är inte barn. De är nej, barn. Nej, de är vuxna. De nej. Är vuxna nu. Nej, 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 nej. De vuxna kan de vara nu. Kanske 14, 15 år. Lisa. Vänta. Nej, sorry. Skulle jag kunna få följa med hem? Jag förstår inte vad du säger. Kan jag bli med dig hem? Nej, nej. Var så snill. Du kan bli med till vårt hotell. Ja. Välkommen till mitt hotellrum. Och då är det här ditt. Ja, så men vart är ditt då? Mitt ett annat ställe. Men varför bor ni inte med varann? Vi tränger lite alenetid. Okej, okej, okej. Det är viktigt tror jag. Men alltså hur ofta är ni i Sverige? Mer än vi är hemma. Ja. Det är så. Ja, det är mer så. Bor mer på hotell i löpet av ett år än vi bor i ett vanligt hus eller lägenhet. Men alltså hur är det? Alltså blir ni inte så här rotlösa så ni bara inte vet vilka ni är efter det? Vi spelar mycket fotboll och så tränar vi mycket så det är liksom och så har vi ju en jobb. Vi är ju så vitt på hotellrummet vårt så vi jobbar ju hela tiden så då får vi ju brukt energin där och så när vi kommer tillbaka klockan 10 på kvällen och jobbat 10 timmar eller mer så är vi helt död. Då är en fråga. Vem av er är bäst på fotboll? Det är mig. Är det det? Varför är du bäst? Jag tror det är mig, men... Vem av er är Marcus? Marcus. Nej. Och vem av er är Martinus? Martinus. Vem av er är äldst? Mig. Vem av er är singel? Ja. Vem av er är stökigast? Because it's a reason why we're on Marcus' room and not mine. Vem av er blir lättast kär? Och det är du som är singel? Ja. Vem av er var bäst i skolan? Men du? Nej, vi är ju lika god. Vi fick akkurat samma snitt. Vi fick faktiskt akkurat samma snitt. Vem är bäst på att flirta? Nej. Vem sjunger bäst? Vem lyfter tyngst på gymmet? Vem av er har bäst koll på ekonomi? Ja, eller jag har koll på det, men jag kan vara lite fel på att bruka pengar på ting, så give it to me. Om någon av er skulle hamna i fängelse, vem av er skulle det vara då? Martinus. Han gör mer dumt. Vem av er kommer oftast sent? Nej. I det sista har det varit det hela tiden, till och med pappas idag. Och du har varit så dålig i det sista. Men så är det. Ska vi ta den ringesituationen igen? Sist gång... Ikke ring, det här är snabbt. Men vi ringte ner till... Vem kom sist nå till detta intervjuet? Vem kom sist vi då? Vi ringte... Jag vet inte vem som är det var Marcus. Hur länge har du din tjej varit ihop? Rätt på sak. Ett år och 7 månader och 20 vilken pluspoäng. Ja, typ. Wow. Applåder allesammans. Hur träffades ni då? Vi träffades via I slider into the DM. Han skrev you used to call me on my cell. Jag har en explanation där för det cellphone emoji. Hon hade en fotoshoot. Hon hade fotoshoot och så satt hon med en sån du vet sån gammal telefon som du snurrar på för nummer där hon satt sån och så var det liksom det första jag så på henne Instagram och så tänkte bara sån vad fan ska man skriva? Har du någon bild på henne? Ja. Får vi se. Ja, såklart. Så här är henne, a real babe. Oj, oj, oj. Och så har vi väl några bilder ihop här. Men gud, vilken söt nos. Ja. Och jag och jag har min hund. Alltså jag skrev ju till Henrik i DM, jag slidade in i handen. Ja, du gjorde det. Ja. Mm-hmm. Vad skrev du? Jag ljög. Helvete faktiskt. Vad jag skrev att jag hade sett hans Ex on the Beach säsongen andra gången. Okej. Okay. Och att han är legend. Och han skrev han, du är legend, han skrev, let's meet up. Nej, han skrev, vad driver du med? Och på svenska betyder det typ så här, är du sjuk, vad gör du?
Oj. Men jag var med en tjej som hade bott i Norge. Hon bara, nej, han undrar vad du jobbar med. Jag bara, Sen det var ju bara, det var röda hjärtan. Oj, right away. Har ni flörtat med fan någon? Nej, vi har inte flörtat med fan, men det är ju liksom henne att man liksom har svart någon på DM av och till. Ja, men hade du kunnat bli ihop med fan? Ja, kunde jag säkert det, visst det var den rätte så kan man det. Ja, Henrik kunde det. Såg ni hans säsong? Ja. Eller han, jeg har sett litt av hvert. Han har jo vært med på ganske mye forskjellig. Så han er en rolig kille. Ja. Eller en rolig fyr. Som vi sier veldig bra å skratte. Ja. Det er mye personlighet da. Det er jo perfekt for Paradise. Han var jo sånn, jeg måtte få følge med idag og se Mark Sobertino. Så jeg bare, nu er det min jobb da. Nu er det min. Har ni noensin vært kjær eller tykt om samme tjej? Nei. Det er jo sånn der... samma celebrity crush som Madison Beer och så. Jag har bara Madison Beer och så. Och sånt. Och sånt. Men vad alltså vad är det här? Det här är vad jag gör när jag ska slappa av på hotellet. Mm. Så det här är då en koffert med PlayStation och screeny. Så och det är TV här. Ja, så här har du en TV-screen och så skruvar jag bara på och så spelar jag. I can be blue, I can be purple, I can be anything you want. Ja, bra. Vem är bäst på det här då? Det är mig. Marcus får gärna spela mest. Spelar du hela tiden? Mm. Men hur har du tid med din tjej då? Nej, jag har aldrig mött henne för. Tjejen? Jag har aldrig mött henne. Gillar hon att spela? Ja, vi spelar ihop. Är det sant? Ja, vi spelar ju... Du får svara ja. Du bara, ja. Du är helt ute på intervjun. Nej men vi ja hur är min bästa vän? Är hon? Ja. Åh, brukar ni hänga alla tre? Mm. I helgen så var vi på eller veckan för så var vi på sån cabin tur ihop. Jag hade det. Ja men det är mysigt. Det är mysigt. Det var mysigt. Jo men då sover ni alla tre i samma säng då? Ja, nej. Vi har ju en egen säng. Mig och Martinus och så må Nora sover för sig själv. Har ni några tatueringar? Nej. Titta på hans arm. Jag har. Men då spelar jag. Take the risk. Ja, jag har haft det. Ja, det cringes. Oh my god. Ja, och sen på foten. Men... Ta, ja. På en flickvän. Det är det som är risken. Ja, eller allt i livet. Man måste bara generellt ta en risk av och till. För vi är lite fake alla samman. Visst du vet vad fake betyder? Jag vet vad fake betyder. Det betyder samma som på svenska. Ah, okay. Jag skårte en ut till mig. Åh, snyggt! Yes. Hey. Jag är ju ganska jättemycket äldre än er. Okej, hur mycket? Jag kanske 15 år. Är det för att du tror att vi är 13? Nej, jag är fyllt 35. Oj, du håller dig gott. Vet Henrik att du är 35? Ja. Hvor gammel er Henrik egentlig? 29. Oh, ja. Ja. Jeg skulle at ni gjorde mig en tjänst, for jeg er jo millennial. Og vi hva betyder det? Det er når man er eldre ned. Okay. Og cougar, mener du? Cougar? Vi elsker Harry Potter. Jeg lærte mig veldig snabbt når jeg blev ihop med Henrik at norska ord låter så fruktansvært kul. Og framförallt, altså karakterer i olika filmer og sånt. Ja. Men inget slår Harry Potter. Så jeg tenker at ni skal få berätta nu for de svenskar som tittar her. Okay. Vilka karakterer heter Harry Potter? Ja, det är bra. Vi älskar Harry Potter. Jag råkar veta att de har aldrig sett Harry Potter. Då har vi första här. Okay. Neville Longbottom. Nilus Langballe? Nej, det är inte. Han heter inte Langballe. Jag lovar! Sen har vi då ondingen Snape. Slur. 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 You fucked up. Moaning Myrtle. Stønne-Stina. Det her er tull. Nei! Jo, det er ikke Harry Potter. Stønne-Stina. Ja, Stønne-Stina. Dumbledore. Det navnet har jeg hørt før. Humlesnur. Humlesnur. McGonagall. McSnurp. McSnurp. Sen har vi da The Golden Snitch. Gullsnoppen. Ja. Nå går vi videre. Hufflepuff. Påsblås. Petter Pittelpytt. Ja. Ja. Jag gillade det namnet. Sen har vi då Hagrid. Gygri. Det luktar så mycket herre här i. Ja, det är mycket herre ting. Har du några favoritprodukter? Min norske kompis Johannes Klæbo. Aha. Skiløper. Aha. Ja, det är hans
väske upp och så har jag fått lite på produkter. Ja, makeup, hans produkter som jag har börjat att bruka som jag tycker är bra. Han har bara packat in. Ja. Så har jag fått den. Okej. Okay. Ja. Visst du förstår vad jag menar? Jag fattar men jag vet inte varför Johannes skidlöpare har fixat det. För det är hans produkter. Han har ett eget. Ja. Ja. Jag tror att han är fack. Nej. Det här Hufs är hans märke. Ja, okej. Okay. Ja. Vad har du för parfym då? Och så det kan jag visa det här. Det doftar väldigt mycket parfym. Okej. Okay. Alltså det går ner. Den här är väldigt ny. Jag har nettop börjat att bruka den. Men har ju lite vanilj. Vad är det för parfym? Det var den här det luktade så mycket om. Ja. Det var det som luktade too much. Lite gott. Hörrni, jag vet ju att ni är lite sugna att gå från liksom barnartister till vuxna artister. Att man ska se er som män. Vad gör ni åt det? Förutom att bjuda hem 35-åringar till ett hotellrum. Nej, men alltså, jag tror inte det finns något facit på hur man ska göra den övergången. För det är sån, många kan göra olika ting för att bevisa att man har blivit äldre. Som man har sett exempel med Justin Bieber eller Miley Cyrus, Britney Spears, allt det här. Men jag tror det är viktigt för oss, speciellt när vi är rollmodeller för de yngre. Och visa att det går an att göra dessa övergångarna utan att måtte visa det på en sån måte. Vi kommer ju alltid till att vara Marcus och Martinus och visa att våra värderingar det är det musiken vi vill vara känd för. Och den övergången man vet ju aldrig hur lång tid det tar, men vi ska ju i vart fall vara oss själv och jag känner att det har gått bra så långt, speciellt här i Sverige. Speciellt starten på det kapitlet var ju Melodifestivalen i fjor med Air och nu ska vi ta det upp till nästa hack så det kommer till att bli väldigt roligt. Jag var alltså jag var chockad när jag liksom fattade att ni hade att ni är över 20 liksom. Jag tänkte seriöst att ni var 17. Ja. Så att filmar du något när du är med din tjej typ? Om jag filmar? Ja, men jag tänker är det inte bra att typ lägga ut när man är på dejt eller? Jo, men det gör man ibland, men det är liksom en av de få kvalitetstiderna där jag kan slappa av så postar inte så mycket av det. Nej. Men, ja. Ibland. För det vore ju bra liksom för folk att se när ni är i vuxna situationer. Ja, ja. Så jag har faktiskt löst det till er. Oj. Jag har en dejt till er nu. Vänta. Vi måste bara göra en grej. Jag tänker att vi måste göra en ceremoni nu. Okay. From child to grown up. Child. Child. From child to grow up. Jag tänker att vi ska sjunga Imse Vimse Spindel. Okej. Okay. Lille Petter Edderkopp han klättrat på min hatt och den är så vänlig. Marcus du är min mate men nu ska vi på dejt. Hej! Där har vi den. Det passar ju bra för Martins del, för jag är inte tvingad. Hörrni, Mello på lördag! Ja. Vinner ni? Vi kryssar fingrar för det. Yes. Nej, man säger håller tumlarna. Håller tumlarna? Ja. Då håller vi tumlarna. Ja, vi ska göra vårt bästa för Sverige. Alla ni som har blivit lika kär i Marcus och Martinus som jag har blivit när jag spelat in den här videon, rösta på lördag för de ska vinna. Vi hoppas det. Tack så mycket för att ni såg på. Hej då.